Charmen med den här är att de växer inte på trän. Det är en fantastiskt rolig bil. Mycket bil för pengarna. Du träffar ingen. Står det några, och det gör det ju, men de står. De går inte att köra med. Mellan dig och mig, Ja. och kanske någon motornördtittare, så är det här den ultimata drömbilen för mig. Och vad roligt. Jag gillar ju fula grejer. Ja, precis. Kul att det fanns en till då. Så. Hallå, hallå! Hallå Douglas, då har du äntligen kommit tillbaka. Åh, vad man har väntat. Ja, hur är läget med det då? Sist jag var här då hade du en Corvette Gasser, va? Ja, just det. Och den har jag kört lite grann med. Inte så mycket som var det, för jag har ju det terapeutiska att det ska hellre skapas än köras. Så att, men nu sitter det plåtfälgar på den med vit. Ja, det har varit jättebra, old school faktiskt. Och så har vi tittat på lite härliga motorcyklar då. Ja, sen du var här sist så har det väl bytts ut ett antal där. Alltså, då har jag liksom koncentrerat mig lite på tvårykarna Kawasaki hela vägen upp. Och sen gjorde jag någon Honda 750 som jag tycker ska se ut. Och så står ju en RD 350 som alla ville ha, och så står ju en pärla där förstås. Har du kvar den där moppen? Du hade den i vardagsrummet, tror jag. Ja, jag har en till i vardagsrummet nu, så att det finns en till. Och det står faktiskt en i bilen som jag precis har hämtat också här. Ja, du ser. Ja, det ska hända någonting. Ja. Skruvar du fortfarande utomhus? Ja. När du kom hit så hade jag bjudit på kaffe nere i min titthörna, det är hörnet på tomten. Som tur var solen framme och vi satt där med t-shirt, nu är det påklädd här, både du och jag. Nej, jag skruvar på tomten. I vintras var det ett helsike liksom, för det vet ju alla att det var ju en väldigt dålig vinter, och här låg jag och skruvade. Jag satte ihop en Saab och sen höll jag på lite med den här. Underbar himmel, absolut. Och här är det någon typ av buss. Vad är det här för någonting? Ja, Scooby-Doo är man ju uppfödd med också. Så att det är en Scooby-Doo-variant, det är en A100 1965. Som jag kom över av en roddåkare. Han skulle byta garage och det liksom, och då var man ju där och hängde på låset, och sen så tog jag hem den, och så har jag under sakteliga skapat någonting som jag tycker är både roligt och en del tycker att hajar till. Det är ju där jag står någonstans emellan faktiskt. Lite äckligt men jävligt coolt faktiskt. Alltså den är ju från Amerika, från soliga Kalifornien, så att den är ju orörd, fast folk undrar när ska du börja renovera. Den ska se ut så här. Taket är ju solbränt, färgen har gått bort. Så jag har väl varit där och putsat lite grann och fått fram att det har ju faktiskt varit en företagsbil, buss. Electric Company står det där, LK. Det såg jag inte i början, men med lite sandpapper och lite sånt där fint så kom det fram. Och då jag bevarar den i det här skicket. Det enda som jag har gjort är att jag har bettat lite färg så här, fick det utblandat, och det är ganska, alltså så här spelar det ingen roll om det är solblekt eller inte och blank. Så att det var någonting här som jag liksom fixade till. Och så har jag polerat lagom då, men man får inte polera så att det blir dödsblankt, utan det måste se lite slitigt ut, och sen lagt det i lite grann så att det ska se lite rostaktigt ut då. Nej, förvånansvärt jättebra, under kanonbra, så det finns ingen rost så att tala om. Det är ju bara det här patinerade rosten som finns. Och den vill man ju ha, det är ju modernt då. Och det har jag nästan på de flesta av mina bilar. Jag har ju varit pedanterimästare, så att det funkar inte. Då åker jag definitivt inte, då håller jag på att vaxa bilar hela dagarna och åker inte en meter. Så att det här vågar man liksom åka. Bara det fungerar, det är det som är det viktigaste. Det finns så många blanka bilar idag, så att det här är väl ballt. Ja, det är skitfrän. Ja. Men den är inte så stor. Nej, A100 är ju ganska kort hjulbas. Det fanns ju A108 också, den var ju lite längre. Men jag gillar ju mindre vanar. Jag har ju själv en liten en GMC-van som är en kort. Jag är ju kort själv, så att det gäller ju att försöka stämma överens. Nej, den är kort och bra. Fantastiskt roligt. Så nu fattas det bara lite grejer, så han är ju fulländad. Kolrotidningar i taket, för det satt man ju och läste. En fint stickad, så mycket kan jag om det här, virkad duk där som är jävligt ball och äcklig. Sitter faktiskt värme i den från en truck. Det var kopiös värme i den här när jag satt i. Jag behövde det i vintras när jag hoppade in i den här och startade den då. Så fick jag lite värme i alla fall. Det är lika kallt i garaget också. Där finns inga element. Elen är så dyr och alltihopa sådär. Men vit ratt, automatlåda, det stora sexan.
Så att det är inte originalmotorn i, det är 145 hästars. Jag tror att motorn är från 74-75, en av de sista då, de här hyvelbänkarna. Tyst och fint går han. Och jag är isolerat, så han går ju så tyst, jag hör ju knappt när han går igång. Det är igångsättande där som är lite tjurig, jag kör ju inte så ofta med den då, så att annars så går han som en dröm. Ja, så är det alltid. Motorn här, fäller man upp locket så har man motorn bredvid sig här då. Egentligen är det ju bara där bak som det låter. Eftersom tanken är där bak och det är uppför och alltihopa, så har man satt en elektrisk bränslepump som man startar upp den med, och sen har man choken här. Så att, och den stänger man av sen, för sen sköter ju vakuumet och allting själv. Det är bara uppstarten som man hjälper till lite grann där. Stolarna ser ju väldigt välbehållna ut och alltihopa, men ja, det är klart, de kommer från en traktor, eller rättare sagt 2 traktorer. I den traktorn satt man väldigt bra, och de passar ju helt, alltså originalstolarna ser ganska likadana ut, men kanske lite mera hårdare och så, men nej, jag tyckte det passade jättebra. Väldigt bra. Rolig växelspak. Ja. Parkering högst upp. Ja, istället för att ha det här så har man det här uppe. Ja, men det är bra. Alltså det är lätt på ett enkelt sätt. Det behöver inte kosta massa pengar, utan bara man har en idé liksom som håller. Plånboken är ju inte så stor, och kan man hålla sig liksom, då går det att lämna in en sån här när den blir toppskick, men det är inte lika roligt. Sätta in en V8 i en sån här. Varför då? Jag tycker han går fort ändå, fast han går 70-80 och sitter liksom, man vet inte, man sitter ju liksom på hjulet. Så att, nej, förträfflig bil att ha. Jättebra. Hur ser han ut invändigt då? Jo då. Så här, enkla medel. Så kan man få det lite beboeligt också då. Ja, härligt. Ja, det är härligt. 70-tal. Ja, verkligen. Jag gillar ju graffiti och jag skulle ju ha någon graffitimålare här, men han tyckte det var så omständigt att hålla på och måla i bilen här och skivor och sådär. Så, nej, då var det tapeter, men det funkar ju lika bra. Vad är det taket för någonting? Det där är gorillahår, vet du. Idéerna fick jag från att jag lånade böcker, och så tog jag liksom bitar som, ja men det här passar och det här passar inte, och sen så var det inte alls så. Utan in i en tygaffär, det är inte ofta man är i en tygaffär och så köper man gorillahår liksom. Man får titta, och färgerna är ju som de är. Djurgårdslag eller vad det nu än är. Men jag tyckte det var ballt. Och det stod några manliga i kön där också och tyckte att oj, det här var ju också ballt. Ja, så att det gäller ju att våga. Det gäller ju att våga. Det är fluffigt gorillahår. Ja, det är fluffigt, ja. Det hänger liksom. Man fick ju inte ta i så mycket i taket där, för att det hänger ju ner på så jäkla bra sätt. Så att, och så sitter det lampor i det där, och sen det är lite lampor överallt. Då kommer jag inte ens ihåg där. Här, det är på väg mot beachen, så det är bara en bräda som fattas på taket. Så. Och lite dödskallar, man är ju med i en dödskalleklubb då, ibland är man ju en dödskalle själv, så att det passar ju liksom. Nej, sen har jag byggt sängen, det är 2 sängar liksom. Och så är det fack under där jag kan lägga, reservhjulet sitter ju på väggen här annars. Men nu har jag lagt stolar och bord och reservhjul under här nu då. Jag har bara suttit i den och filosoferat. Nu gäller väl att åka en bit och ställa sig vid en sjö och se att det funkar det här då. Men du brukar ju inte åka utanför Nej, jag gör ju inte det, men jag har ju som en liten testbana på tomten, så jag får väl åka till grindstolparna igen då, och sen då kan man i alla fall gå hem om det händer någonting. Så att, nej, den här är ju faktiskt bara att sätta sig och åka. Faktiskt, så är det ju. För en gångs skull. Och jag gör ju allting så att det ska funka, men det är just det där. Då kommer något annat i vägen hela tiden, något nytt projekt. Nej, men det här var riktigt ballt. Och så, de växer inte på trän heller. Jag är lite grann så också. Så att jag vill inte möta en likadan. Och det gör man nog inte. Vad är det här för plåtlåda?
Det här är, jag förstår att du säger plåtlåda, för det är en aluminiumlåda och det är den enda som mig veteligen, och jag har kollat och folk har kollat och alltihopa, den enda som är gjord som en campingvagn i aluminium. Den är 1965. Chassinumret är ingen nummer utan det står Laios 1. Gjordes av någon sån här karosserifabrik som man provade att göra det och fick väl till det, men sen kanske inte var lönsamt eller jag vet inte vad det beror. Det gjordes bara en. Jättepraktiskt för mig för att den är liten. Jag kan inte backa. Jag väger 170 kilo så att det är, när jag har ilsknat till eller folk står och tittar på mig och nu ska han backa, då går jag ut och så kopplar jag loss och så skjuter jag in den och allting är frid och fröjd. Jag var och tittade på en Sabo. Det är klart att har man så mycket Sabar så ska man ha en Sabo-husvagn. Den väger 340 kilo. De var ju gjorda för Saab med sina 38 hästar, Sabon. Men det blir lite tungt att dra. Den här glömmer man bort att man har. Så att till slut ser man i backspegeln hur det börjar hoppa och fara åt sidorna där. Oj, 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 jag har ju campervagnen med mig också. Översta delen som hålls av remmar är taket. Man lyfter av taket, ställer det åt sidan, fäller upp de nyrenoverade väggarna. Träslag, oljehärdad plywood, kanske lite finare, bara för att de flesta vet väl kanske vad oljehärdad plywood är. Knäpper fast den, sen så sätter man på taket och det finns ett fönster som man skjuter åt sidan, gjort i repfri plast, jättefint alltså. Och så har vi en dörr och så har vi en trappa upp och så kan man sova 2 stycken på en slav som går att fälla ut där. Jätteovanlig, jättepraktisk. Rullar lätt fast det är små däck. Besiktad och klar och fantastiskt bra. Det är automattjock på han så det tar ju lite innan han går ner i varv. Världens längsta dörrar. Världens längsta dörrar, ja precis. Och topp bland de 10 fulaste bilarna i världen också. Men också häftigaste som jag tycker. Nu vart det lite bättre. Mellan dig och mig, Ja. och kanske någon motornördtittare, så är det här den ultimata drömbilen för mig. Och vad roligt. Jag gillar ju fula grejer. Ja, precis. Kul att det fanns en till då. Så. Men den är inte så ful om man tittar liksom. Svensk också. Gamla skyltar och sitter som en gud i den. Och det är ju V8 igen då, så det är som att ha en V8 i en Golf. Automatlåda, gamla fälgarna som det ska vara. Jag hade originalet tag. De är balla också vet du, men det här var ju liksom ett steg till. Gremlin, det är troll. Och de här gick det väl troll i kanske. Det satt ju 6:or i och det, men han är helt jäkla underbar. Det här var ju den nya epoken. Från stora bilar då som i slutet på 60-talet. Det här är ju en 70, så att original skulle det väl sitta en 6 i den här då. Rumphuggen. Mm. De hade ju, nu kommer jag inte på bara för att vi står så här nu. Men alltså, det fanns ju en bil som hade då, som de gjorde den här av, AMC då. Som hade, jag kommer inte ihåg vad den heter nu då. Men då högg de ju av den istället för att det skulle vara lite mindre och lite sådär. Därav tycker väl många fulheten är, men jag tycker han är jätteball alltså. Vad fick du att köpa den här då? Vet inte, alltså får jag en idé i huvudet så går det inte att få ut och då måste jag gå hela linan ut liksom. Det är jättejobbigt. Alltså, Pacer var jag tittar på, men det var ju mycket bekymmer med dem liksom. Och så tänkte jag, ja men Gremlin och sen en vettig motor och alltihopa. Nej, jag chansar. De som hade haft den innan var ju seriösa, så de har inte hållit på och kladdat för mycket liksom. Annars hänger det ju kablar och folk har ju spacklat och grejat och donat så här. Nej men det här kändes bra. Men jag tar faktiskt ut den här och kör med ibland. Den är också så här, det är magnet till kvinnor. För de tycker den här är snygg. Varför vet jag inte, men den är speciell. Man stannar ju till. Vad är det för bil? Mm. Det är ju så. Vad är det? Jag har aldrig sett den så. Vad är det för bil? Så får man ju prata lite grann. Och då... Nej, det är ett guldkorn.
När jag fick för mig att jag skulle ha en sån här, då gick jag igenom allt, googlade på allt, allting liksom. Och det fanns ingenting ända sedan dök upp några garagebilder från Österlen. Så jag var ner till en farbror som heter Ingemar, väldigt trevlig då, som hjälpte mig och han kunde släppa den här och sen har jag väl förfinat den lite grann då. Så att Men fanns det inte något som heter Gremlin X också? Jo, då hade de en större motor. 4,2 eller någonting sånt där. Jag vet inte vad sexorna låg, om de låg på 3,9 eller någonting sånt där. Så det var en större motor och det var ju liksom, det är klart att man skulle ha en sån då, men det är ju jättedyrt. Charmen med den här är att de växer inte på trän, det är en fantastiskt rolig bil, mycket bil för pengarna och du träffar ingen. Står det några, och det gör det ju, men de går inte att köra med. Jag vet ju flera som står och har gått tidigare liksom, men nej. Det verkar som folk är nöjda och sen, ja. Jag vill att det ska fungera eftersom jag håller på att flytta bilar, det enda jag gör tycker jag. Så att det måste ju fungera. Och det här fungerar bra. Jättebra. Här har vi originaldäcket då, eller fälgen och så ser det ut som extra. Det här sitter det hijackers på så man kan ju fälla upp och ner. Bra när man drar någonting då. Kan man ju fälla här då. Så att den är... man får väl in lite grann i den i alla fall. Det är det. Men jag har sett någon reklamfilm där man då hoppar in den här vägen och så får man in några stycken till om man fäller baksätet. Så att det är ju... Nej, det här locket går ju inte att låsa och då förstår ni att det här var ju stöldbegärligt då. Med trollet på. De här fattas nästan på alla bilar för det har någon tagit då. Diskret avgassystem som går i ett, annars så skulle man ju då falla för trycket och ha två här och låta, men nej. Som ni hörde så gick det ganska lugnt och beskedligt liksom. Avstämt, ett rör. Och här körde de ju mycket mer på strippen. Det kunde ju vara jättestora motorer i de här. Och gick ju väldigt bra men vingligt. Så att tittar man på dragracing från 70-talet i början, då är det mycket som de kör med det här. Relativt lätta bilar är det. Jag vet inte, han väger 1200 kilo eller någonting sånt där. Och så ha en motor på flera hundra hästar, då blir det åka av. Skulle tro att det är en vanmotor. Och de är ju skottsäkra så att han går ju väldigt bra. Och en van är lite tyngre än vad den här är. Så att det här är ju inga problem att åka med. Absolut inte. Växellådan är en 727. Jättesäker låda faktiskt. Billiga delar om man vill byta vad det nu är, slangar eller så. Finns ju överallt. Det är ingen svår. 318 var ju faktiskt en bra motor och finns ju delar till i Uppsjö av faktiskt. Så att det är lätt med kylningen, får plats, alltså det är inga problem. Kylan är ju väl tilltagen från början ser man. Man har tagit bort de här vanliga problemen som kylningen, motorstopp, hitan och ditan. Nej, det funkar. Trumbromsar fram och bak. Man kanske skulle ha uppgraderat sig men jag vill inte röra någonting. Jag tror inte många satte på skivbromsar när de körde dragracing med de här utan det var så här. Någon gång fick man väl stopp. Delar till motorn lätt, delar till bilen mycket svårt. Mycket svårt, alltså man hade ju grått i blod om någonting sånt här försvinner. Jag menar kofångare, hela fronten, de här blinkerserna. Klart det går väl att göra kanske men det är inte samma sak. Det är jättesvårt att få tag i, jättesvårt. Jag har varit ute på eBay och försökt och surfa och grejer, ja, det är inte lätt. Det är inte lätt. Så att man får ju hålla i grejerna och vara försiktig liksom. Svårt det där med att man ska ställa sig någonstans med mycket folk. Det är alltid finns det folk som vill pilla på saker och ting. Oj då. Ja, nej, man får ju hålla sig kring bilen. Låta någon annan köpa glassen. Hörru, vilka roliga bilar. Ja, det är jättekul att du också är intresserad för en gång skulle vara bilarna. Ja, men det här är ju roliga grejer. Ja. Och du är väl som jag allätare i allting liksom. Så bara man blir glad och smilar sig så är det liksom. Och det blir man ju faktiskt av. Det spelar ingen roll vad man håller på med för bilar tycker jag. Utan det är roligt.
Ja, jag vet att du är lite upptagen, du ska vidare Ja. och jag med. Men jag ser ju att du håller på vårstäda här. Precis. Så att det är väl någonting som du får komma och titta på, min så kallade vårstädning under bar himmel. Ja, det gör jag gärna. Då får vi säga på återseende framöver här då. Tack Douglas, så hörs vi igen. Det gör vi. Hej Hej då.